Hold on to your points. Seize theirs. Se där, du är i mitten. Jo då, de där är klanade. You've captured the altar! Ferocity has appeared. Your enemy has the temple now. De neutraliserade och slängde ut. You've got the temple. Vi har precis träkappat dem. De tog våran startbas. Jag går ut på så jag kan hitta någon här. Your enemy sees the altar. Jag ser om jag kan snå våran startbas här på. Jag fick tag i en buff också. Ja, de har en tjuv här borta. Ska se om jag kan ta han. Aj. Your enemy has the temple now. Altar. Drar vi ner i mitten igen då? Your enemy has the gate. Jag är död mot en mesmo här, men jag fick honom att ta altaret nu. Jag tog You've got the temple. Vad templet menar du? Nej, där kom en till här. Kom en till. Jag är nere i mitten och slåss nere på gaten. Nej! Han fick mig! Jag ligger! Stillness has appeared! Jag ligger på gaten. You've got the temple! Man. Yeah. Ferocity has appeared. Your enemy sees the altar. Yeah, my other place. Måste hålla loaden bara på. Eller? Nej, så stel.
se om jag kan ta deras första. Eller vår första är det. De är tre nere i mitten. De fick aldrig mitten, det kommer random dit. Your enemy has the gate. Du springer upp en till våran sidobas. Jag drar ner i mitten igen. Alltså jag blev gibbad nu på den riktigt fitta jävel. Nej, nu dör det hon. Nej, jag har dig. Fitt helvete. Borde du va? Jag gör mer skada än dig. Mitten. Eller? Stillness has appeared. Ta altaret. Ferocity has appeared. Jag bara springer ner och sörger i mitt. Man håller kvar typ tre pers där nere hela tiden. Your enemy has the gate. Jag är på väg ner till mitten nu. Plockar jag en buff till här. Jag är själv i mitten. Nej, jag är här på, jag är här. Ja, men snabbt den här killen.